Hej och välkomna till en ny video. Jag som matkaka och så du är kameraman. Chippen. Ja, och här är Dabbe. Här är vi i bakgrunden. Och vi är... Ja. Men vi ska visa mina suddgummi. Jag har en massa som ni ser. Och så har jag några hos min pappa också. Och, men det här är den första. Det här är en penna som luktar. Och den man suddar så tar man bort den och så trycker man nu till. Så åker den upp den där nere. Ja. Ja. Sitten har också en sån, sa han. Och här är en tårta, en vanlig platt tårta som ni ser. Ja. Inget med den. Men här. En sån här. Sån här. De här är typ korvar. Och så lägger man dem i sin penna så här. Som det redan finns i, oj. Som det redan finns i här, så trycker man upp den här. Hur var det nu? Ja, man trycker upp den så kan man sudda med den så. Här. Sen här, det är en av mina favorit. En dinosaurie. En T-rex. Ja, den går att sudda med. För alla är suddgum. Ja, och sen här är ett vanligt sudd, jag vet inte varför jag har lagt i det. Vanligt sånt här skosudd typ. Och här är en, här får jag ben på. En krokodil. Sitta. Och så. Så här är den. En tärning. Här är till sånt luktsud. Här luktar det så är det samma som. Det är citronlukt och den här förra var jordgubb. Och så här är två, tre Spiderman. Här är det första. Nej, de är inte likadana. Här är typ någon klar. Här är en annan där är huvudet. Nej, inte. Så, och sen så är den här. Där. Och så. Så den här är en emoji. Och så där. Och här är en skateboard.